två timmar. Jag fick inte sparka av det. Ursäkta, du, förlåt, förlåt. Men Åsa sa att det var bordsplacering. Vadå? Ja, det är mitt namn. Du sitter på min plats. Det finns ju en massa tomma platser. Du kan sätta dig vad som helst. Ja. Magnus! Magnus! Finns plats här borta. Ja, det är kul att se hur folk sätter sig i sina gamla gäng. Hej, är det ledigt här? Ja, visst. Visst. Ja, vad fint de har gjort. Ja. Det var ju gott det här. Annat än skolsläget, eller? Oj då! Oj då, där var det drag! Du, vad säger ni? Om jag räknar till tre så lägger vi av världens askar vi också. Ha? Ett, två, tre! Ja, det är skitbra, vet du. Du kan nog sitta där och undra.